Ja, det är gott att det kan få vara så, eller hur? Är du glad för det? Att han kan få bevara dig och mig till evighet, eller hur? Härligt! Det är gott att få vara här tycker jag. Jag ska sjunga någon sång mer innan jag lämnar vidare också. Och jag funderade lite här fram och tillbaka på vad jag skulle ta för sånger. Det är ju alltid så. Och kom att tänka på en av de sångerna som jag har med på min nya CD. Som faktiskt är skriven av en norsk. Som ni säkerligen känner väl till allihopa här. Han hette Åge Samuelsen. Jag har i min familj sedan tidigt tillbaka. Vi har haft en stor förkärlek av att sjunga hans sånger också. Han hade ju en speciell gåva att skriva texter, framförallt kanske och melodier om Jesus som berättade om honom. Och den här sången, den är lite försvenskad nu. Jag hoppas det går bra ändå. Den heter I Egyptens mörker och är en av hans sånger då, som jag gillar väldigt mycket. Så att jag tänkte jag skulle sjunga den för er nu då, I Egyptens mörker. Egyptens mörker för jag vandrat, syndens grepp om mig tyngde mig ner. Ofta Jesus på mitt hjärta bankat, bekymrad när min Jesus sa det så. Sök och du ska finna att du kan liv och glädje få. Och i tro på honom jag tog emot hans bud. Och nu lever jag för Gud. Ja, nu kan hela världen säga vad den vill. Jag har fått Guds himmel här på jord. Ja, det är allra bäst att höra Jesus till. Av nåden kunde komma som jag var. Alla mina synder Jesus upp på korset bar. Och den gamla syndadräkten tog han av. Han har kastat den i glömskans hav. Snart ska den frälsta skaran tåga hem, har du hört, för att se Guds härlighet så skön. Ja, så säg mig, käre vän, ska du vara thank you.
lyser mörker in i ljusets land. Kom till honom, han som alltid dig bevara kan. Ja, då ska också du få se hur skönt